Vi ska avsluta 50 meter bröstsängsgrenarna med gren 48 för pojkar i juniorer. Simmar 25 hit. Startar nu i första hiten med på bana 3. Armin Sirik Västervik. Bana 4. Anton Lornell från Älvsborg. Bana 5. Nikola Despotovic från Södertörn. Och bana 6. Andrea Mosacchio från Södertörn. Yes, då ska vi se. Här är det Vilma Johansson på bana 4 som sliter sig snabbast i mål på tiden 33:60. Då för Pia Ekström Västervik 34:18 och sen så försvann den vackra bilden. Det är alltså Vilma Johansson.